change my mind. You're headstrong forward. Hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny video! Woo! Till en början kan vi väl säga att det här är ett samarbete med Mad Lady. Så Mad Lady har skickat mig lite saker. Här har vi en påse. Hon som var min kontaktperson kan man säga. Hon valde att skicka med en överraskning. Och jag vet inte vad det här är. Så jag tänkte att vi ska så här kolla på den tillsammans. Och här har vi den. Ser ni, den är inte öppnad eller någonting utan... Och med den här koden som kommer upp här någonstans så får ni 15% rabatt på allting på hela Mad Lady. Och de har en massa nyheter. Och för alla er holosexuals där ute, you know what I mean, if you know what I mean, you know. Så finns en jacka som heter Daydreamer som är helt holo, okej? Okay? Den finns på Mad Lady. Och de har massa skönhet, de har massa kläder, de har skitbra skolavslutningsklänningar och sånt. Alltså de har allting sånt här. Sommarklänningar, allting och lite så här mad stuff too. Men, hallå, alltså det finns saker för allihop. Nu borde verkligen gå och kolla. Och glöm inte min rabattkod som, ja. Och då får ni 15% rabatt på allting. Här har jag... två stycken Girard Cosmetics liquid lipsticks. Jag har på mig ett nu och det är Aphrodite. Fint uttal va? Woo! Men den här har jag faktiskt redan testat. Det är den som jag har på mig nu. Holy shit! Den håller svinbra. Alltså, ja. Yes. Den luktar jättegott. Alltså den luktar typ så här vanilj. Alltså typ så här ganska stark vanilj. Och jag älskar verkligen när saker luktar vanilj, så det är ju skitbra. Superfin förpackning. Och alltså allting är bara bra med det. Jag älskar hela grejen. Applikatorn är svinbra, som ni kanske kan se där. Eller alltså den ser ut som en så här vanlig läppglansgrej. Men den har typ en så här liten curve längst ute så att det gör att de blir jättelätt att arbeta med. Jag tror att de är jättebra för nybörjare. Och jag tror att de är jättebra för så här proffs och sånt också. Så det är liksom, de är väldigt vida om man säger så. Sedan då så har vi en till färg och det är Serenity. Jag tror att den här är väldigt populär faktiskt. Den har likadan förpackning så här med guldlock och så här matt här. Den här är samma sak med applikatorn och allting. Lika bra hållbarhet och allting. Alltså det alla är samma sak. Fast med olika färger då, helt enkelt. Färger och nyanser. Sen så har vi en Makeup Geek ögonskugga. Hörrni, de här ögonskuggorna. Yes. Den här är i färgen Tuscan Sun. Där har ni färgen. Hörrni, de är så mjuka. Alltså, jag håller typ på att dö. Jag har ännu inte testat den här. Så jag vet inte, men jag har hört... skitbra om Makeup Geek. Jag tror att typ alla har hört det, antar jag. Så de finns här. Massa färger där med. Sen så har jag fått ett par med såna här fishnets. De är ju stora överallt. Ni ser på Instagram. Överallt. Där och där och där och där. Folk som har på sig såna här. Och det är typ så här. Det kanske inte är Tumblr, men det är, alltså, det är så snyggt. Och... ja, de är så här lite större hål. Sen kommer vi till en jättevacker så här huvtröja. Den är ju svart så det är lite svårt att visa. Men jag ska visa den på sen. Längst här nere så är det lite längre där bak. Här fram så ser vi en jättesöt luva. Alltså, och materialet här inne. Det är en av de mysigaste materialen jag någonsin har sett. Och nu säger jag inte så här bara för att jag är sponsrad. Alltså, det här materialet, jag ska försöka visa... ni kanske inte ser så bra och det är lite svårt att visa i kameran. Men det är typ så här lite luddigt typ. Snörena är så här samma sak eller samma tyg. Vilket gör dem så söta. Och längst ut i ärmarna så har de så här breda. Så att den ska gå lite ut här. Den ska breda så här. Jag har min lilla påse här. Så jag tänkte att vi ska gå till köksbordet och öppna den. Här är det sämsta ljus, jag står i världens sämsta vinkel, så let's see what it is. Okej, okay, it's grey. Du
Det får jag göra, tappade på golvet. Man bara, yes! Oh my god! Oh my god, det är snörningar, kolla. Oh my god. Se ni hur snygg. Snörningar här. Snörningar här. Hoppas det är snörningar på byxorna med. Det är snörningar på byxorna med. Oh my god! De har så här ett resårband här. Så att det är så här ganska stretchigt och bra. Så man kan sätta dem mot midjan. Ordentligt. Så här casual snören. Det är så fint! Alltså kolla på det här. Här är de här. Så de sitter här på sidan som man bara, oh! Där är en till. Här ser ni att det är så här jättefint snörning. Det står på den sidan. Ni kanske ser lite bättre som helhet här. Här är ju de här. Och här är tröjan. Alla de här sakerna finns länkade i beskrivningen ifall ni är sugen på att checka in några. Rabattkoden finns här igen ifall ni vill skriva i som jag sa. Så hoppas ni tyckte om den här videon. Glöm inte att gilla, dela och prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Puss på er. Mm.